Ja, ju. Då så, ska vi... Ja, vi kör igång bara. Okej, okay, let's do this. Ska ni välja Dex, eller? Ja, jag kör Stefan. Ja, jag har valt Dex. Stefan Löfven kör här. Jag kör Armored. Okej, okay, då kör jag min Jakob och Clades. All right, det är bara att sätta igång spelet. Stefan Löfven kommer vinna, min deck är bäst. Nej, för fan. Han vann valet. Jag kör Glorious Leader, Glorious Troops. Glorious Leader. Någonting sånt, ja. Så då. Jag skulle vilja föredra att jag säkrar upp center till en början. Alternativt Gregory. Ni får själv välja vilken av dem jag ska ta. Jag kan bamrusha Anna med lite billiga stridsfärgar och en liksom säckfor. Okej, men då tar jag hand om Gregory helt enkelt. Jag hanterar mitten. Då försöker jag rulla. Ja, jag har ju bara flygplan typ så. Jag lämnar också min command på Boris. Jag lämnar en command in i skogen här på Cheriton. Utmärkt. Jag börjar med lite katjurslöst för att hålla mig vid liv. Sen kommer jag försöka rulla upp på Jot och söka strid där uppe. Jag tar fram en massa scouts här också. Det blir jättebra. Jag ska se till att inte glömma att ha med mig lite luftvärn bara. Och med lite luftvärn menar jag tillräckligt mycket för att skrämma bort eventuella flekonter där. Men vilka kappar vi då? Jag plockar Anna. Ja. Jag plockar Gregory. Jag tar center då. Jaha, vi rullar där ner, men då kanske jag ska... Men det är bra om vi plockar någon där, bara för att, så att de inte tror att vi... Ja, men jag har en massa infanteri, jag tar femte, det blir bra. Så jag kommer rulla upp och försöka hålla ställningarna mer än vad jag anfaller. Jag kommer försöka säkra hela Gregory, men jag kommer börja med att säkra upp bostadsområdet och sen försöka köra Area Denial på det andra. På bostadsområdena och staden. Men jag behöver bli i center. Jag har bara en massa dyra special forces här. Det är uppfattat. Jag flyttar min FOB till Boris förresten, så att det finns en FOB där också. Ja, nice. Gärna nära mina BM24 katjursas. Ja, jag ska bara fixa så att alla mina styrkor är nära vägen och snabbt kan rulla ut, så fixar jag den. Behöver vi alla FOB? Ska jag ta bort min? Nej, alltså placera ut din FOB från början. Det är lika bra det, därför att du kommer inte kunna placera ut den i spelet i alla fall så. Jag vet, men jag tänkte har vi verkligen så mycket att vi behöver 4. Better safe than sorry. Har vi 4? En per spelare. Jag har ingen FOB. Ja, då tar du bort den. Men det är bra. Okej, men jag är klar när ni gör det. Så. Jag är klar. Jag kommer rulla upp på Jot med 2 plutoner stridsvagnar. Okej, jag kör allt jag har mot Gregory och kör Area Denial på det mindre området inom Gregory. Samt på det närliggande området. Det borde funka. Eftersom jag har en hel del pansarvärn bland mitt också. Ja. Om det inte är så mycket fiender uppe på Jot så kommer jag försöka rulla ner mot mitten också och hjälpa till där. Klokt. Förvänta er helikoptrar. I och för sig så har israelerna inte världens bästa helikoptrar, men vi har en amerikan bland dem också. Oj då. Men. Det blir tufft mot judarna. Men jag... Min tanke är i alla fall säkra fort, sen så fram med pansaret, mer eller mindre. Tanken är att... Ja, vi har pansar som anfaller både uppe i norr och i söder eller sydväst. Det här kommer vara en ganska låg intensitet match, för jag glömde att sätta resurser på high. Det är, ja, det är bra. Det är bra. Det gör det. Det betyder det att vi kan säkra mycket poäng. Så kommer vi kunna få ett övertaget truppbildat. 10 sekunder. Okej, okay, men here's the thing. Jag agerar då base of fire, så får ni vara omslutningen helt enkelt. Ja. Då får jag ingen infanteri in i center eller? Jag kommer rulla upp med lite polskt hemvärn, men det är typ det jag kan spara just nu. Kör vi. Kom igen. Vi kommer ju ha... Dina trupper är på väg. Mina är också på väg. Ska till när det är flygplan så åker jag ut med mina. Ja, flygplan. Mm.
great leader is very proud. Vi är så duktiga som orkar gruppera allt med sina grupper. Tack. Det sista jag vill ha nu, det är en F-111. Och då menar jag en F-111 på fiendens sida. Det skulle verkligen sabotera min dag. Hitta oss. Alltså att hitta en kolonn fylld med en massa saker. Kommer du att rulla in på center, grabbar? Jag vet att jag har blå där. Jag attackerar vägen upp med raketer och hoppas på... Det är någon ful chopper där i alla fall. Det är fattat. Jag placerar mina spaningsvagnar på flanken och jag har säkrat Gregory, men det kommer säkert ge mig lite uppmärksamhet som jag inte vill ha. Jag är på väg, men jag har redan tagit det där området för raketstrikes. Det är rätt fattat. Nu gäller det att vi bara träffar. Hör upp i norr så hör inte någonting. Norr är helt dumt. Jag utgrupperar... Jag har sett fiendens helikopter, men de retirerar. Uppenbarligen var de inte så förtjusta i att anfalla ett ställe. Helikopter eller någonting uppe här i Konstantin. Skyttetrupper. De har skickat iväg en PV-robot mot mig. Uppe i Konstantin bortom husen. Jag omfattar höger. Upp norr. Räcker helikopter i skogen. Vad händer? Det är klart, tror du? Nej, det är bara ett tillfälligt problem. Fienden har PV-robot i Gregory. Men hittills ser de inte tillräckligt mycket och de skjuter inte på någonting jag anser viktigt. Jag möter israeler. Säg det igen, jag möter israeler. En helikopter eller mitt luftvärn är mitt borta. Abrams. Jag rullar undan med mina stridsvagnar från Zelda. Det är uppfattat. Kan du komma in med flyg uppe i norr, nordöst? Ja, bara en till Arcraft flyg. Ja, men det är bara över. De kan bara skjuta mot flygplan. Här uppe. Sorry, de kan bara skjuta mot flygplan, inte helikopter. Ja, det är uppfattat. Mina stridsvagnar är borta. Fientliga granatkastare siktade. Kan du skjuta ner dem? Var medveten om att det kan komma fiender ifrån norr nu. Uppfattat. Fiendens granatkastare är ännu inte ett sådär jättestort problem. Jag behöver hjälp i center i alla fall. Mina skyttetrupper har hållit sig, men det är inte så länge de kommer göra det. Jag skickar in ett understödsflygplan för att försöka hantera granatkastaren, men jag är rädd för att de har för mycket luftvärn i närheten. Vi får se vad som händer. Men nu är det tack och godnatt. Jag får spåra ner din jävel. Bomb iväg. Bra, de hade inte något luftvärn i närheten. Och där kommer bomb. Träff i mål! Eller inte. Jo, där kommer träff i mål. Bang your close på raketen, men jävlar om jag kan slåss mot allt det där. Jag är under lätt artilleriattack, men... inte någonting jag oroar mig för mycket för just nu. Jag försöker flytta upp mina spaningsenheter på flanken samt några billiga stridsvagnar och se om jag inte kan driva bort dem. Ser du vart jag skrev där? Jättemycket anti-aircraft. Kan någon flesta... Mina raketbil... Där! Fientligt infanteri på väg. Utmärkt. De har inte en chans. Vi har fiender här uppe. Definiera här uppe. Där utpekat. Ja, jag vet. Det är de som antagligen håller på och anfaller mig på bred front. Jag har några styrkor på väg på flanken. Flanka från annars så vinner vi i center nu. Alltså, Ivan och Konstantin skulle jag behöva trycka på, men jag har egentligen inte sådär jättemycket att avvara på den.
Jag är på väg upp med en tropp med passskytte och soldater. Fienden har Gavinis, det vill säga PV-robot i husen. Men jag har stridsvagnar och stridsfordon som tar hand om dem. Precis, så gör de också det i tid. Jag ska också försöka få ett fordon till Ivan som kan försöka säkra den porten åt oss. Bra jobbat, Ivan. Bekämpa PV-robot. PV-robot bekämpad. Vänta en stund, vänta, han har ju en Abrams där, jag skickar in min SU-25 och tar ut den, tacka. Svar, tack. Nej eller dom? Ja, ah, det är till dom, bra. Jag har inga Abrams här. Han har Abrams snart. Ja, du ser ut i center. Klar ni där nere? Ja då, så om vi bara får upp våra trapp. Skickar in command point till Ivan. Ska jag få artilleri mot deras anti-aircraft? Det är på gång, det kommer nu. Den tar lite tid. Jag vill bara påpeka, var det inte någon som skulle säkra jobbat? Jo, men det var ju, jag blev ju nedkämpad det första som hände av en helikopter. All right. De plockade ut mitt luftvärn med raket och sen försökte jag fly undan med mina stridsvagn. Uppfattat. Jag befinner mig just nu i strid vid Ivan. Bra. Fienden försöker ta sig förbi oss. Jag rullar upp två BTR upp mot för att hindra dem där. Det är uppfattat. Nej, jag tog! Nej, jag tog! Fan vad klantigt. Låt jag var. Det är långt, men jag måste bara... Jag skickar in bombplan mot Gregory. Mans tank är nästan död. Fienden rullar in mot... jag kommer nog inte vinna det här slaget här uppe, men jag kommer ta dem ett tag. Min stridsvagn är dessvärre för långt bort för att kunna göra någon nytta. Jag försöker skicka in två till i skogen bakom för att täcka upp linjen. Vi förlorar ju centrum. Där! Chef, effekten mål Gregory. Fienden skjuter just nu artilleri mot Gregory. Jag förlorar den här striden. Tycker inte om det här? Kommer Merkava från Jot? Eller Konstantin? Nu bränner jag ner. Nu bränner jag ner skogen! Effekt är målet! Nej, du dog i din jävla command weekend. Ja, fan. 50%iga förluster. Fienderna skickade in en kurna till sina enheter. Men... De kämpade till oss! Fan! De har palmbombar staden i center bara. Bränner ner skit! Vi måste få ner deras A. Fiendens helikopter faller in bakom nu. Pass på. Jag ser dem. Dåligt med resurser. Men jag ska försöka smyga in med lite T-34 upp från sidan så att jag kan sänka. Skickar in ännu en spaningsvagn. In lite mer mot Ostrelki för att göra ett motanfall i samma där vi var nyss. Bra. Akta dina konkurs. De har blivit bombar nu. Kom igen. Bekämpar deras helikopter. Aj jävlar, den där Abramsen bara gör slarvsyltar. Jag tappar vagnar. En helikopter nedkämpad över Ivan. Det är uppfattat. Jag har två stycken till stridsvagnar samt mer förstärkningar på väg mot Ivan. Jag tror du fick ut hans A. Jag tror det, tack vare. Men det var mina... T-72-orna ska se om jag kan få en... Djupan. Albin, B5 på väg. Danger close mot dina Motostrelski. Så det blev helt plötsligt inget problem längre. Kolla i center nu om ja, det var lite kvar som... Ja, det är uppfattat. Fientliga 15 på väg. Bomb på väg, bomb. Fan också! Längs med vägen. Vi har fientlig trupp längs med vägen. Jag har glömt bort hur man markerar, men... vi har fientlig trupp kommer längs med vägen nedanför Ivan och Konstantin. Fientliga helikopter nedkämpad. Bra jobbat. Två fientliga helikopter nedkämpade vid Ivan. Omgrupperar luftvärn. Jag skickar in två stycken gunships för att hantera vad som finns på den där vägen.
Jag har sparat mina helikoptrar av en anledning. Jag ska också skicka upp 2 stycken T-62-or som kan eventuellt hålla vägen till att vad som än finns där inte blir förstärkt. Samt att jag har luftvärn på vägen mot Ivan. Gregory håller än så länge i alla fall. Ja, jag fick alltså F-15. Bra jobbat. God effekt i hållet. Jag påbörjar motanfall på mellan Konstantin och Ivan vägen som leds dem. Det är uppfattat. Jag har helikoptrar och spaning i området. Att du vet att vi... Jag beskjuter där hans Abrams gömde sig. Checklist är okej. Där! Fientlig spaning. Fientlig spaning, jag bekämpar. Gå inte in där mina pivot och smash-säljer. Det är en man... Raket från Konstantin. Raketer från Konstantin. Det är uppfattat. Raketer är från Konstantin. Jag tror också... Japp, jag har dem. Jag skickar in helikoptrar. Jag skickar också in lite billiga stridsvagnar som kan hålla linjen där. Ja. En BMP nedkämpad. Fienden har luftvärn och fienden är på väg helt längst med höger flanken. Vi kommer ha mycket svårt att... Jag skickar in stridsvagnar mot luftvärn. Jag uppfattat. Håller vägen korsningen Ivan Öst. Ivan Öst. BMP godkänt. Och tropp... Vi kommer vara tvungna att försöka ha en contingency plan för vad som händer om de rör sig Konstantin Jott. Vi borde också försöka få ett command vehicle på Ivan. Just nu har inte vi tillräckligt mycket och jag tycker... Flyg mot Ivan, flyg mot Ivan. Flyg mot Ivan. Jag har luftvärn som inte är radarlätt så det är deras död. Mitt luftvärn dog. Ja, jag har inte nog med anti-aircraft-flygplan. Jag var inte tillräckligt nära för att kunna bekämpa, så jag flyttar fram luftvärnet någon annan. Bomb på min Strelki. 50% förluster. Går inte så bra för oss. Nej. Ja, men det är min däck som inte går så bra. Det är mitt fel. Ja, bra. Då skyller vi på dig. Ja, det känns bra. För jag kan inte påstå att det går bra för mig, eller? Jag tycker vi försöker hålla sams. Vi håller inte sams, vi skyller på den som gör fel. Det är så sovjeter gör. Sen så avrättar vi honom. Fan! Se upp där på hans... Jag skickar in flyganfall. Jag har förlorat en av mina luft... En luftvärn nedkämpat. Jag ska se om jag hittar en andra också. Det är uppfattat. Där har vi mer luftvärn. Jag har inte så mycket mer val att bara försöka... Helikoptern nedkämpade mig. Tung bomb på väg. Fienden har kapitulerat. En surrenderade. Jag fick 2 av hans luftvärn i alla fall. Fantastiskt. Bra. Bra. Jag har kallat in tunga bomber mot... Effekt i målet. Helikopter går in östra sidan. Kör ner mot dina T-55-or. Och T-62-or. Uppfattat. Jag ser den. Det är en Nimrod, vilket innebär att fan också. Mina stridsvagnar är i alla fall billiga, det är allt jag kan säga. Effekt i målet, barack i stand. Jag ska försöka få in lite mer effektiva stridsvagnar. Jag kallar in kort avståndsluftvärn. Raket på BNP på väg ut från barn. Kan någon hantera fiendens attackhelikopter på Gregory, tack. Om någon har flyg i luften så behöver vi det. De anfaller Gregory. Jag repeterar, de anfaller Gregory. Vi har fiender som har flankat runt på östra sidan. Jag för fram... bra. De är lite otåliga. De för fram sina AQCs lite för tidigt för att det ska funka för dem. Jag ska se om inte jag... Nej, jag har inte råd med mix 3. Fan också. Jag lägger en lönt avning att ligga mot dem och hoppa på det bästa. Så
länge du kan slå ut den där attackhelikoptern så klarar jag resten. Ja, men de har inte en AA. Fan också. Ja, det har de. Såg ni dem? Där någonstans var det. Fan också. De har AA och en raketa skjuten. Skickar in bombflyg mot fiendens linje. Förbereder också en napalmvagnar. Jag har fortfarande raketer här. Robot. Det är uppfattat. Dessvärre så skickade jag precis mitt bombflyg för att hantera annat. Men jag har tagit förluster bland mitt försvarande infanteri. Men det fiendens anfallande infanteri utrotades precis. Jag skjuter allt vad jag har mot fiendens anfallande från distans här. Se vad som... Jag tycker vi gör det bra, grabbar. Ändå. Alltså, vi håller ju linjen, men mer än så vet jag inte om vi gör. Skickar in mer infanteri som kan... Infanteri mitt... där på center nu. Yes. Så fort jag har fått till mitt bombflyg i ordning så kommer det skickas för att anfalla skogen där. Det lär vara relativt riskfritt. Skogen där de har placerat raketinfanteri. Ja. Då börjar mina trupper på Gregory. Jag har inte med något billigt flygplan. Jag har ingen flygplan igång. Jag försöker rulla in. De har inte ha några utav luft. Jag rullar in tubuskat där. Hejsan! Och det gör vi heller i försök. Nej, men jag har massa laddare. Jag vill bara inte om dör. Jag skickar in en attackhelikopter för att rensa skogen. Men kan vara Big Gregory. Det är för att jag har den. Överallt. Dock så skulle jag behöva försöka få in en supply truck som kan ladda om allt. Jag kan skicka supply. Jag har redan en på väg annars, så det är inte... Uppfattat. Då låter jag det vara. Det kan låta ta lite tid för den. Ja, men just det. Skytte bakom Merkavan. Eller ja, en till Merkava de är. Merkavan kan lasta skytte så. Det är det jag tror han har gjort. Han har spaningsenheter med Merkavan och Gregory anfalls just nu återigen med artilleri. Ja, än så länge har fiendens salvor ingen effekt. Luftvärn grupperat bakom Gregory nu. Det är uppfattat. Jag försöker hitta fiendens robotskyttar som gömt sig i skogen, men jag verkar inte kunna rå på dem. De har fått inträffa på mitt infanteri nu, men jag har mer infanteri på väg, så förhoppningsvis borde jag kunna förstärka utan större svårigheter. Jag kan inte förlora med CV här. Jag rullar in vanligt infanteri, eller ja, passagytte in i den skogen där vi hade fiender. Jag har förlorat min helikopter, vet inte hur. Vi har någonting fientligt på bakgrunden, kan inte se vad det är. Det är en spaningsenhet, spaningsfordon, lite fientligt spaningsfordon. Jag försöker just nu skjuta fiendens tiran med... typiskt. Varför så funkar det inte det? Oh well. Man kan inte få allt här i världen. Fiendens blade... Alltså, är det någonting jag inte gillar med Wargame är att enheterna inte kommer ihåg för en tid vart fiendens enheter är. Utan att de alltid måste observeras, det... Du kan ju skjuta själv bara. Jag vet, men jag tycker inte om det alternativet med allt annat än artilleri. På tal om artilleri, jag har 3 granatkastare på vägen. De är lite overdue, men... Jag tror jag har fått allt det jag sa av. Jag har skjutit ner 8 stycken. Det är uppfattat. Just nu håller jag på och resupplyar i princip all infanteri. Där någonstans var det. Det är uppfattat. Om vi koordinerar kan vi få ner det. Vart var det? Där inne, ja. Räckvidd, men kan du köra in och bila tank så döda saker? Alltså problemet är att fienden verkar klara sig rätt bra när det kommer till att använda skit för att hålla oss... stången, så att säga. Bra att du fick dit en grej på Ivan förresten. Pengar är någonting vi faktiskt behöver. Eller ej.
Fientligt anfall eller motoriserat nära Gregory Dimitri. Fan, jag förlorar en massa plan. Robotskott, robotskott. Mål bekämpat. God verkan i målet. Okej, okay, jag tror jag ger upp en massa flygplan. De har för mycket och eget flygplan. Men då, nu har vi gjort så att de har köpt sådana. Det tjänar vi på. Problemet är att det kommer till kostnaden av att ditt däck inte bidrar så där jättemycket. Det är inte så vi får lida just nu, Giraffe Cove är på väg in mot mitten nu. Jag ser den, jag tar den. Antagligen är den tom. Ja, där kommer den mot C. Robot, god verkan i målet. Ja, han dödade allt skit jag hade med sina flygplan. På tal om det, jag flyttar in ännu en luftvärnsenhet mot Gregory. SA-8. Jag grupperar luftvärn korsningen Dimitri sydöst. Bra. Jag har några attackhelikoptrar, men jag saknar mål. Hur kan du sakna mål? Jag ser det inte. Center Dimitri borde vara bra målrika miljöer. Jag håller just nu Gregory tillräckligt väl för att inte behöva understöd där. Det är fientliga helikoptrar som kommer. Helikoptrar. Tack Albin, den där tunguspian alltså. Nu får vi bara hoppas att Limpovic inte disconnectar bara för det. Jag hoppas att han inte gör. Vi spelar kanske just. Typiskt. Kan man på något sätt rejoina matchen igång, tror ni? Oklart. Kan du behålla den där tunguskan där ett tag till så att vi kan bekämpa? Ja, jag sa åt honom att stanna. Tack. Ohoho! Den där attacken gick sideways för honom fort alltså. Herregud vad mycket granatkastare de öser in här alltså. Han jagar mig med ett fordon så jag bara aktar mig lite. Bekämpar Merkaba. Jag funderar om jag kan köpa en app idag. Jag köper en app. Jag anfaller med två... Fienden anfaller Gregory, fullt anfall. Ja, jag kommer med två 72 år från... Trevligt, jag har fått Limpovic flyg. Jag tänker offra det för moderlandet. Men varför håller vi inte Anna då? Har vi ingen CV där? Har vi dött den? Det är bra, vi kommer ju förlora. De får ju så jävla mycket poäng. Jo, de kommer vinna. De kommer vinna. Det är inte ens någon tvekan om saker. Eget flyg i luften, eget flyg i luften. Föranstaltar rikliga skador i fiendens anfall. De har ju ganska schysst air superiority nu tyvärr. Ja, det har de. Jag har i och för sig en väldigt schysst luftvärn där, men jag tror inte att det räcker för att... Ja, jag fick deras eagle. Aha. Jag fick... Så vet du vilka flygplan jag dödat? Massor, antar jag. Jag ser till att få in lite mer luftvärn där. Och sen så använder jag min shotor för fotanfall. Ja, det finns inget spektrum knappt. Nästa gång borde jag nästan bara köpa S24, de är så jävla bra. Håller med. Och de här kavarna. Kommer ut mot... Fiendens anfall är mer eller mindre krossat just nu. Jag har visserligen tagit förluster, men... Jag ser till att... kompensera med motangrepp. De hade ju en tank här nu. Vart är den? Är det den? Där! Effekt i målet. Fientlig stridsvagn. Vi kanske förlorar, men de kommer inte ta Gregory. Hello. Nej. Ah, de där ska jag inte flytta på. Fuck, det kommer mer här. Jag ser det. Artilleri i mål. Granatkastare på målet. Minst 16 stridsvagnar. Jag ser dem. Pansarskytte. Ja.
Jag vet att vi är rätt döda, men... Jo, men... Korrigerar eldgivning för fiendens position. Hur mycket tid är det kvar i matchen? Alltså, de har vunnit på 1000 poäng eller en kvart. Ja, men det var så. Då sitter jag här och väntar. Så kan vi inte hoppas att det inte är alldeles connectat för nästa. Leder in flyg. Jag repeterar. Vi leder in flyg. Alltså, vi hade ju vunnit om ni hade haft billigt infanteri. Hallå! Vart går allt det där billiga infanteriet ni snackar om, vägen? Jag skjuter och skjuter, men jag får ingen verkan. Som du sa. Så, fiendens anfall är i alla fall någorlunda krossat. Det är i alla fall inte farligt längre. Jag försöker flytta upp lite kyrka så också. Fienden har fasansfullt mycket attackhelikopter. De har 90% nu. Ja, ja. Däremot har de ganska mycket förluster upp emot Ivan. En fiende har lämnat spelet. Det kan vara så att han står på enheten. Nej, han är bara nog, tror jag. Så, hallå? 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 No! Mitt headset bestämmer att fienden skulle vara med. Fienden återigen försöker fullt anfall Gregory. Jag har inte tillräckligt för att bekämpa dem. Tänker försöka med hjälp av flyg. Jag rullar ner min T-72 så jag verkligen hjälpa till med. Alltså, jag har 19 marinsoldater och en BRD typ. Samt inkommande flyg som eventuellt kan tänkas hanteras. Du drog ju inte rena flygplan i alla fall, eller? Fiendens beduiner däremot kan tänkas vara ett stort jävla nuisance. In mission, anfall... Ah, fan, jag förlorade flyget. Och där förlorade jag min command vehicle. Ah, det är bra kämpat i alla fall. Ja. Kul har du ju varit i alla fall. Oj, då är jag väldigt, väldigt modig mot Ostrelki. Ja. Blodverkan är målet. Ja, en ensam mot Ostrelki som anföll någon passagskytte grejs. Vi kallar in flyg. Danger close. Repetera danger close. Om ni ser där så har jag cargo supply truck som jag bara landar helikoptern med. Det är ett tips i alla fall. Fan! Han flyttade sina beduiner precis dit för att undvika napalmen. Men ser ni vad jag menar här nu? Kolla. Då kan jag bara landa här bakom. Det är ganska farligt då. Någonting i den där skogen där. De har någonting lite överallt, om jag får säga det själv. Om vi nu ska vara sådana, ja. Alltså, jag ger mig inte. Jag ska... De där beduinerna ska dö. När de där beduinerna dör, då har jag vunnit. Jag skiter i allt annat. De där beduinerna ska utrotas. Alltså, herre jävlar, jag beskjuter med 125 mm granatkastare och de dör inte. Ah, ja. Bra spelat i alla fall. Ja. Ja, min växer i alla fall. Vill folk ta en till eller vill folk gå och lägga sig? Ja, fortsätt en av lite. Jag tror ni hade billigt infanteri. Jag vet inte vad som hände där.